Vi möttes för en stund sedan om beskedet att förintelseöverlevaren, psykologen och författaren Hedi Fried har gått bort. I över 30 år så reste hon runt och berättade för svenska skolelever om sina erfarenheter. Hon spred viktig kunskap om demokrati och rasism. Sista gången jag träffade Hedi, då sa hon: vi är inte så många som har upplevt förintelsen som finns kvar. Vi som finns kvar, för oss är det viktigt att vi berättar om det vi var med om. Och det är viktigt att ni som lyssnar för det här vidare. Nu är Hedi Fried borta. Hon blev 98 år. Rolf Porseryd, välkommen. Tack. Du kände också Hedi väl. Berätta. Jag var med henne på 60-årsdagen i Auschwitz. En kall, blåsig, snöig, vintrig dag. Där vi så småningom dels gick förbi de här vagnarna vi ser nu som de forslades i till Auschwitz. Men också så småningom där så hittade vi hennes barack där hon en gång bodde. Det var oerhört stark upplevelse att se henne. Där går vi i kylan och hon hittar så småningom sin barack och berättar om hur vedervärdigt livet var där. Både hennes föräldrar dog på väg dit eller i lägret där. Och själv så överlevde ju hon tillsammans med sin syster och forslades vidare sedan till Bergen-Belsen. Mm. Där de så småningom sedan kom till Sverige. Men det här var ett av de starkaste reportagen jag varit med om. Där kom vi in, de här bilderna visar just när de kommer in i den baracken där hon då bodde och väntade på döden egentligen. Men klara sig som sagt var tillsammans med sin syster. Hon har ju berättat själv, hon har skrivit flera böcker. Den sista boken hon skrev handlade om helt enkelt frågor som hon själv har fått om förintelsen. Vardagsnära frågor, sånt som hon har fått i skolan. Och jag minns att när jag pratade, hon ringde nämligen mig då och bad mig komma till henne och för att göra en intervju. Och då sa hon så här, för vi hade med oss någonting, vi skulle bjuda på något tänkte vi. Och då sa hon, ni måste ta med det tillbaka, det vi inte äter. Jag kan inte kasta mat. Och det kunde hon inte göra eftersom det var så ont och mat på den tiden då när hon satt i förintelselägret. Mm. Hon ville berätta med ord, berätta vad som hände och att det inte får hända igen. Att rasismen inte får ta över igen och fascismen för den delen också. Och det var hennes drivkraft som jag kände när vi träffades att det här var så oerhört viktigt. Och samtidigt så omskakande. Hon var ju själv en mogen kvinna då när vi 60-årsdagen, men var själv väldigt omskakad av upplevelserna där på plats. Och sen har hon tagit med sig det genom livet och fortsatt enträget att jobba för och mot de här uttrycken som fanns under hela Nazityskland och förintelsen där så många miljoner judar dödades på olika sätt. Mm. Hon har ju vigd egentligen sitt liv när hon då så småningom kom till Sverige att berätta. Och hon har varit så oerhört mycket i skolor. Hur viktigt har det här varit? Vilken är hennes betydelse, tror du? Jag tror den är oerhört viktig, för det är så lätt för en ung generation att glömma bort. Det behöver bara gå något år eller ett par av en händelse så försvinner den ganska snabbt bort. Men förintelsen har väl ändå kommit upp så mycket till ytan, och vi har både museum och det finns många andra än Hedi som har fortsatt berättelsen. Nu som du själv sa, Anders, i början är hon var en av de sista kvar. Nu är det väldigt, väldigt få kvar som lever. Men att deras historier på det ena eller andra sättet berättas vidare så inte det här kan upprepas igen. Och de nya generationerna behöver få höra, veta och lära sig vad som hände under de här åren i Tyskland framförallt. Nu försvinner de en efter en. De som kunde ge oss förstahandsuppgifter. Mm. Vad återstår för oss? Vad blir hennes arv till oss? Ja, men det är väl att försöka ta med sig det hon har berättat för oss och visat upp för oss vidare till nästa generationer. Även om en del som vet tyvärr ifrågasätter att ens förintelserna har ägt rum, så är det desto noggrannare och viktigare att vi redovisar vad vi har sett, vad vi har hört direkt ifrån de överlevarna som nu som sagt var försvinner, och Hedi är en av de sista. Tack så mycket, Rolf Porseryd. Hedi Fried är död. 1924 var hon född. Det var fantastiskt att ha fått möta henne.